Vi tror att man måste kämpa den hårda vägen med en sund ekonomisk politik. Ja, en sund ekonomisk politik för Kristersson tycks vara att satsa på skattesänkningar för höginkomsttagare. Man sänker också skatten brett och det tycker vi socialdemokrater är bra. Men det här att sänka skatten för höginkomsttagare, det tycker ju inte vi är sund ekonomisk politik. Och jag tror heller inte att Kristersson kanske har satt sig in i vårt förslag därför att den konstruktion vi har på bankskatten, den skulle ju få effekt att om man höjer räntorna och lägger på bolånetakarna, då får man betala mer i skatt. Så det är en finurlig konstruktion. Men det som är viktigt i Sverige, det är ju den tillit som vi har till varandra. Att vi kan lita både på varandra, men också på att samhället finns där när vi behöver det. Det är ju så vi behöver möta de ekonomiskt tuffa kriserna. Som ett samhälle, där vi stöttar de som har det tuffast. Och nu är det barnfamiljerna som har det tufft. Så min fråga blir återigen, varför är bankdirektörernas bonusar viktigare än barnfamiljerna nu i jul?